What's up, Hans? Du, jag har ändrat mig. Du sa att jag kunde hitta dig här uppe. Hans? Hans? Shh, ser du inte att jag lyssnar på musik? Ursäkta. Och var tyst. Jag ska vara helt tyst. Jag lovar dig. Alltså, du kan lita på mig. Jag ska inte prata alls. Inte knyst. Jag ska vara tyst. Skiften! Bara klur upp på det himla staketet och blunda. Litar du på mig? Vad fan tror du? Öppna ögonen. Jag flyger! Jag flyger, Hans! Surprise! Det stod på ryggen!